på det. Fan, vi får hemringning. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Yes, bra dans. Make it enough forever. Så det där var ett skämt. Alltså, det räcker, alltså det går för långt. Jag kommer inte ihåg vad jag skulle säga. Så det där var ett skämt. Alltså, sluta hålla på. Så det är så jävla jobbig. Alltså, jag kommer inte ihåg heller vad jag skulle säga. Så det är ett sjukt. Du måste lägga av. Jag ska sluta såhär. Ska jag hämta is eller något? Jag glömde vad jag ska säga. Vad ska jag säga? Efter att han är. Okej, kör vi. Kameran rullar. Ta en vinkel. Syns det? Alltså... Vad händer nu? Va? Alltså, jag fick blackout. Alltså, vänta. Så, pappa. Det var inte så jag skulle säga. Okej, jag gör det. Måste ha mobil. Fan, den där var jättefint. Jag tycker det känns fint. Du får se hur det blir. Det känns bra. Förlåt.